Nu står vi i gamla stan Dubrovnik och den här stan har en unik historia när det kommer till att hantera pesten. Innan vi kommer till det ska vi ta närmare titt på något annat. I den vackra bakgrunden ute i Adriatiska havet syns en mäktig ö vid namn Lockrum. Det sägs att konungen Rickard Lejonhjärta med nöd och näppe där överlevde ett våldsamt oväder på sin väg hem över dessa havsdjup efter det tredje korståget. Det tredje korståget inleddes år 1187 då den muslimska ledaren Saladins armé samma år intagit den viktiga staden Jerusalem, vilket hotade de kristna kungarikernas östra handelsvägar. Därför gick Filip den andra av Frankrike tillsammans med det tysk-romerska rikets kejsare Fredrik Barbarossa, alltså Fredrik Rödskägg, tillsammans också med den engelska kungen Rickard Lejonhjärta ut i korståg för att återskapa de kyrkliga kungarikernas inflytande över regionen, där bland annat Cypern och Palestina hamnat under de muslimska herrarnas kontroll. Västeuropas kungariken hade under sin nästan sekellånga handel med landområdena kring Jerusalem sedan dess första erövrande år 1099 under det första korståget både kulturellt och ekonomiskt berikats av området. Framförallt hade Italiens stora hamnstäder tjänat allra mest ekonomiskt på erövrandet av Jerusalem. Själva Adriatiska havet här mellan Italien och det klippiga Balkan är faktiskt namngivet efter en av dessa hamnstäder Adria i nordöstra Italien. Förenklat översatt betyder Adrias namn i sig just sjöstad eller hamnstad. Det kulturella inflytandet från handeln med Jerusalem från den här tiden, där romarrikets östra rikshalva stått, ledde så småningom vidare till renässansen. Den intellektuella, litterära, konstnärliga, arkitektoniska, filosofiska, sociala, innovativa och vetenskapliga pånyttfödelse som kom att reformera hela Europa och dess människor. Men det år, 1192, troligen i november när Rickard Lejonhjärta är på väg hem från det tredje korståget, drabbades som sagt hans fartyg av en storm som en Lockrum räddade honom ifrån. Han hade inte lyckats återerövra Jerusalem, men såg sin egen räddning undan stormen som en välsignelse för vilken han tackade med att betala för byggandet av katedralen av Dubrovnik, i alla fall enligt historieböckerna. Eftersom det tredje korståget ju misslyckats med sitt främsta mål, att återerövra Jerusalem, om än på andra sätt återskapat viss militär kontroll i området, och Dubrovnik liksom Jerusalem var en strategiskt belägen handelsstad, så kan man misstänka att detta kyrkobyggande även hade ett socialpsykologiskt syfte som utövades mot befolkningen i staden och förbipasserande eftertänksamma handelsresande. Vid flera tillfällen under 1000- och 1100-talet hade nämligen Dubrovnik, Ragusa, stått under normandisk kontroll, liksom många andras inflytande, både tidigare och senare. Så som bland annat Republiken Venedig, Bysantinska riket, Ottomanska riket, Napoleons italienska kungarike med flera. Dess läge och därmed inflytandet över platsen var betydelsefullt ur många avseenden. Rickard Lejonhjärta hade nog fostrats av föräldrar, farföräldrar och det av sina föräldrar in i alla det då både kända och hemliga aspekter av krigs- och handelsekonomisk strategi. Han var de facto barnbarnsbarnbarn till William Erövraren och han i sin tur var barnbarnsbarnbarn till William Långsvärd som i sin tur var Rollos son. Rollo var den skandinaviska viking som för denna ättelinjes räkning först tog kontroll över det strategiskt viktiga området Normandie vid Parisfloden Seines utlopp i den engelska kanalen. Och ätten hade fostrat många Guds utvalda konungar sedan Rollos dagar. Att inte kung Rickard skulle förstå vad kyrkan spelade för roll för hans egen maktposition och inflytande i England är högst osannolikt. Det var kyrkan som gav honom legitimitet att styra över undersåtarna. Och likväl lovade han att bygga också en kyrka i England om han skulle överleva resten av resan hem efter denna storm. Rickard Lejonhjärta hade vissa framgångar under sitt korståg. Han tog bland annat kontroll över Cypern och sålde kontrollen över ön till tempelriddarna. Det var munkar som utgjorde det moderna europeiska vapnet på slagfältet, de beridna krigarna i starka rustningar. Tempelareordens munkar indelades i fyra klasser, medan de tre klasserna präster, tjänare och väpnare på svarta eller bruna dräkter märkta med kors bar riddaren, en vit dräkt med ett rött kors. Syftet sägs ha varit att den vita dräkten skulle visa på deras renhet, att de levde i celibat, övergivit livet i mörkret och helt försonats med sin gud. En socialpsykolog, eller den som läst Machiavellis Fursten, skulle kanske kunna tänka sig att en dyr rustning, häst, kostsam utbildning och det militära inflytandet över en strategiskt viktig plats inte gavs bort till vem som helst. Man ville ha edsvuren trohet och nästan fanatisk lydnad och disciplin av en riddare.
och en munk i celibat blev genom all sexuell avhållsamhet också föremål för sublimering, där hans sexuella frustration gjorde honom mer stridbar. Tempelriddaren skulle lite skämtsamt, men samtidigt mer sanningsenligt kunna kallas för den sexuellt otillfredsställde krigarmunken. Denna krigarmunk trodde på den kyrkliga legitimitetsprincipen att kungen var särskilt utvald av Gud att styra över sitt land och sin undersåtar, och en sådan trohet var för Europas kungahus mycket tacksam. När Rikard Lejonhjärta till sist kom åter till England hade hans bror prins John tagit hans tron, vilket ni säkert känner igen från berättelsen om Robin Hood. Rikard Lejonhjärta återinrättade sin så kallade gudsutvalda plats på tronen efter sin hemkomst. Men vid hans död blev Johan kung av England. Han kallade stundom Johan Mjuksvärd, John Softsword. Och han blev så småningom tvingad av adeln att underteckna Magna Carta år 1215. Vilket är en brittisk adels motsvarighet av Alsnö stadga, som i Sverige undertecknades år 1280 av Magnus Ladulås. Filmen om det finner ni i beskrivningen nedanför. Vi fortsätter. Nu står vi utanför en av stadsportarna till Gamla stan i Dubrovnik. Och stadsportar tillsammans med höga skyddsmurar och djupa vallgravar var ju till för att hålla fientligt sinnad militär utanför en stad på den här tiden. Men i Dubrovnik så var man också väldigt tidig med att hålla sjukdom med hjälp av dessa medel utanför staden. För innanför skyddsmurarna så var ju städerna mycket trångbodda. Och redan 1272 så beslutar man sig om att hålla alla människor med spetälska utanför dessa skyddsmurar, utanför dessa stadsportar. Och eftersom Lazarus, en biblisk figur, eftersom han då hade spetälska eller lepra, så kom ju han att bli ett skyddshelgon för dessa människor. Och så småningom så upprättas därför vad som kallas lasarett efter Lazarus. Och 1345, då kollapsar ju det italienska banksystemet. Det är ju under en berikningscykel eller en ackumulationscykel där man upprättat ett banksystem som producerar större mängder kreditivsedlar än vad man har uppbackning för. Och när det här kollapsar så kollapsar också handeln, bland annat sidenvägen och då med Kina. Och det finns därför olika teorier om vilken orsak och verkan som egentligen gjort sig gällande när pesten 1347 bryter ut i Europa. Alltså om det handlar om en biologisk krigföring som utförs av handelspartner som då har blivit förda bakom ljuset och handlat då med dessa italienska stadsstaters finansmän av den tiden, eller bankirer som har lurat dem då. Eller om det handlar helt enkelt om att människor då lider näringsbrist i den utsträckning att det blir så pass mottagliga utav sjukdomar att till och med pesten får fäste och sprider sig vidare genom Europa. Alltså på grund av att när handeln då kollapsar, att det är orsak till att människor inte har tillräckligt med immunförsvar på grund av att det inte kan äta sig tillräckligt mätta, så att säga. Så det kan såklart även vara så att båda dessa orsaker är anledning, alltså att man dels utsätts för militär krigföring och att man samtidigt också utsätts för dåligt immunförsvar på grund av erhållen näringsbrist. Men hur som helst, här så håller man alltså människor med spetälska utanför staden ungefär 70 år innan pesten bryter ut. Och det är därför inte ett långt hopp till att förvägra främmande fartyg och människor som reser hit ifrån områden som har varit utsatt för pestsmitta att komma in till staden. Och i början så handlar det om att det ska hålla sig utanför i en 30 dagars period. Så här är man alltså först med det som vi kallar för karantän. Men eftersom det handlar om 30 dagar så kan man prata om trentän. I Italien så förlänger man detta
till 40 dagar. Och där följer man ju efter så småningom 40 dagar. Det är flera händelser i Bibeln som utlöper över en period av 40 dagar. Och man är väldigt religiös på den här tiden, och man, precis som i lasaretten och Lazarus, så småningom så förlängs det till 40 dagar. Man följer efter det här också såklart i Dubrovnik. Och därför quarante, alltså karantän, utifrån den tidsaspekten. Men först i världen, här i Dubrovnik med 30 dagar redan 1377.